Åh gud. Det är ingenting har hänt. Eller? Nej, Milo. Det bara händer igen. Hallå? Hallå? Vad är det som har hänt egentligen? Milo? Milo! Vad är du? Vad var det som hände? Jag har bara sovit hela tiden. Jättetrött. Du kunde ens vakna så här tidigt. Det är ett skit. Jag hade larm för den här tiden. Ja, men vad hände egentligen? Har snön smält? Hur många dagar har det ens gått? Vadå gått? Vadå hur många dagar har det gått? 2 veckor. Ja, jag fattar ingenting. Det var ju snö ute. Vad hände? Nej. Det här var för länge sedan. Har du bott under en sten de senaste 2 veckorna, eller? Men det enda jag minns att jag somnade här. Va? Nej. Just det, var det? Jo, det var väl när du käkade plopp. Va? Plopp. Men när la vi den där? Jag vet inte. Inte än. Alls. Men jag drack någon dricka och sen svimmade jag. Vänta, va? Nej. Har du gjort egen sömntablett? Det enda jag minns är att du åt plopp. Du åt plopp för någon vecka sedan, det är det enda jag minns. Ja, och vi åkte väl till Brookhaven för att få plopp. Nej, det gör du inte. Ja, vi får... Jag behöver åka hem till mig i alla fall, okej? Okej. Vi åker hem till mig. Kan vi ta... Vi tar din bil, Milo. Hörrni, så ni minns ingenting? Nej. Ni minns inte att jag svimmar eller något? Vänta, va? Nej. Vad pratar du om det då? Alltså på riktigt? Alltså jag fattar inte. Vad är det som är en skogstokig, eller? Alltså det här är ju bara ännu ett bevis på att du lever under, eller på att du har levt under en sten. Men ni minns det här i alla fall? Ja, det här minns vi. Eller ja. Du minns väl inte det? Vi har ju bara berättat det till dig. Men, ja, jag vet. Men ja, det här minns jag för att ni, ja, från när ni berättade. Minns du det, Sino? Den här Bo. Sen den här. Den här berättade ni också om. Att det stod så här, Bo, det hette ju min gamla lärare. Vilken påminnelse. Ingenting som har hänt direkt. Hörrni, alltså jag vet inte, jag är helt förvirrad. Alltså, jag vet inte riktigt, vad ska man göra? Vänta, Milo? Jag vill inte drömma. Milo, igen, kolla där borta. Vänta, det här kanske... Vänta, vad är det där? En golfbil. Vänta, va? Vänta eller nu en lite. Vänta, kolla på regplåten. Milo! Det är min gamla golfbil! Det va? Det är exakt den här! Nu, vart är golfplott? Okej. Här! Vi måste gräva upp den! Okej, hjälp mig att gräva upp med. Jag hämtar spade. Okej, hämta det. Jag hämtar spade. Okej, hjälp mig. Då gräver jag upp det här då. Gräv. Okej. Ska vi se om den startar då? Den startar! Åh, nej. Knuffa upp den! Kom igen. Knuffa upp den! Den rullar! Milo, det är den gamla golfbilen! Men varför stod den här? Vänta nu lite här.
Jag köpte huset. Milo, jag tror, vet du vad? Det här huset, det är mitt gamla hus. Det va? Fast det är någon som har bara byggt om det lite. Det va? Det är mitt gamla hus, Milo. Det är helt säkert på det. Det är riktiga gamla huset. Det kanske finns ruiner kvar. Okej, vänta, vi måste hämta bensin. Jag tror vi måste... Okej. Det här måste vi... Okej. Vi åker... Har du någon bensin hemma? Har du någon bensin där hemma, Sino? Har vi någon bensin i Sino och deras huset? Vi får kolla. Okej, nu måste vi... Vi måste verkligen tanka. Milo, hoppa in i din bil. Jag kollade här, men det fanns inget här. Nej, vi åker till Sino och deras huset. Okej, Sino. Okej, vi har. Nice. Jag har två stycken. Jag tar med en extra ifall det är... Ja. Ifall det behövs. Okej. Nu ska vi klara det här, Sino. Och Milo. För en gångs skull, Milo, ska vi laga den här golfbilen. Mm. Okej. Sino, vet du vart du ska tanka? För man tankar typ här fram någonting, tror jag. Ja, precis, här är locken. Okej. Okay. Ja. Testa kolla om syns det mycket bensin där. Ja, det står att det är fullt. Okej, då behöver vi inte den här. Nej, okej. Lägg den i bakluckan på limon. Ja, jag gör det. Okej. Okay. Ja, du kan lägga den där också. Ska vi åka till Mike's Motors och kolla om han kan lägga den? Jag fixar. Jag har en gång i tiden har jag jobbat som sån här där man fixar såna här, vad heter det, bilar. Men jobbar du fortfarande på Mike's Motor? Nej, det gör jag inte, men jag har jobbat. Jag har jobbat där många inte många år, men typ 3 år kanske. Okej. Okay. Jag kan fixa den. Sino, hoppa in! Nej, jag tar den här för att vi typ behöver lämna in den under. Okej, då kör jag då. Oh, den funkar! Den funkar, Sino! Milo! Ja? Oh my god! Åk till mitt hus så kan jag nog laga den. Okej. Oj, den vrider sig lite. Och den låter lite konstigt också. Ja. Hör du? Den så brummar på lite konstigt sätt. Och den svänger ibland också till vänster. Jag ska försöka laga den så bra jag kan. Jag ska inte bara laga den utan jag ska typ spraypainta den också så att den blir snyggare. Ja. Okej, Milo. Är du säker på att du kan laga det? Jajamän. Öppna här. Om du kör in så fixar jag. Okej. Då går jag och typ fixar mat eller någonting då. Ja, gör det du. Sino. Hallå, jag är klar nu. Okej. Okay. Så, är du beredd på att se den? Ja. Så 3, 2, 1. Kolla. Den ser exakt ut som förut. Mm. Du, hade du all färg? Ja. Alltså det borde vara det svårt att få bort rosten. Mhm, det var det sannoliken. Oj. Och jag tror jag fixat allting så att den inte kommer så här svänga så där som den gjorde innan för dig. Okej, men då provar vi den då. Mm. Okej. Okay. Oh! Den låter bättre nu också. Mm. Ooh! Okej, den är jättenice. Mm. Okej, men hörni. Ja. Så ni minns ingenting av det som vi gjorde. Vi försökte ta bort giftet från mig. Nej. Okej. Vi åker in här. Sen pratar vi med den här killen om han har sett någonting och hört någonting om skumma chefen. Och skumma bossen, okej. Hej, har du hört någonting om typ... det är några personer som heter skumma bossen och skumma chefen. Har du hört någonting om dem? Nej, jag
Men du får gärna köpa bilar här. En väldigt bra pris jag rekommenderar. 5 av 5 stjärnor. Nej tack. Vi ville bara veta om du kände till någonting av dem. Hej då i alla fall. Ja, hej då, du får det så bra. Men köp inte bilar från någon annanstans. Här är de bästa priserna. 5 av 5 stjärnor, om jag inte sagt det redan. Eller så jag att det var 5 av 5 stjärnor. Oh, ja, det är 5 av 5 stjärnor. Okej, okay. Alltså han var ju väldigt överhypad att vi skulle köpa en bil. Han ville verkligen. Jag tror han är kanske lite fattig han. När han bara säger men du får gärna köpa våra bilar. De är 5 av 5 liksom. Ja. Alltså det är så här, jag köpte ju den. Jag köpte både en bil och jag köpte en motorcykel av han. Var han verkligen så där när du jobbar där? Nej, verkligen inte. Inte ens lik. Ja, just det, Milo, du har inte sett det här huset. Nej, faktiskt. Den enda gången jag såg den, det var ju när vi så här, när vi hämtade gasankarna. Men det var ju, då har ni ju inte sett huset. Ja, men jag tänker, ska vi prata där imorgon och sånt? Det börjar bli ganska sent och ja, börjar bli ganska trött. Men imorgon måste vi försöka få så att jag blir så att vi får botemedel, okej? Ja. Och så måste vi få tag på dem där, alltså vi måste verkligen fånga tag dem till polisen. Mhm. Du kan inte hålla på så här. Men Sino kan få Milo att sova ju med dig. What? Eftersom att du har dubbelsäng. Ja, eller så drar man på soffan om man vill. Det spelar ingen roll. Får jag kolla igenom huset lite först innan? Ja, gör det också. Det kan du göra. Ah. Jag ska sätta mig och redigera, har jag tänkt. Ja, men du, Sino, jag ska bara gå och lägga mig helt enkelt. Ja. Godnatt. Godnatt.